Den här filmen ska handla om volym. Och jag tänkte att vi börjar beräkna volymen i två olika figurer. Den första figuren, den ser ut så här. Den kallas för kub. Den andra figuren, ja, den ser nästan likadan ut. Men alla kanter är inte lika långa. Ja. Och den här andra figuren, den kallas för rätblock. Det som är viktigt att tänka på när man ska beräkna volym, det är att den, som jag sa innan, har tre dimensioner. Och man börjar alltid med att beräkna arean, eller ytan, som finns här i basen på figuren, alltså den här ytan. Och därför så har man valt att kalla den här delen av figuren för basyta. Och det är viktigt att komma ihåg att det just är en yta, så man måste alltså beräkna arean av den ytan. Så om vi säger att våran figur här har 2 cm så, 2 cm så, så kommer basytan att vara 2 gånger 2 cm lika med 4 cm i kvadrat, eftersom det just är en area, det är en yta. Och här så skulle vårat rätblock ha kanten på basytan som är 2 cm och här 4 cm. Vilket ger basytan en yta på 8 kvadratcentimeter. Sen så kan man blanda in höjden. Eftersom det här är en kub så är ju alla kanter lika långa. Och därför blir även höjden 2 cm. Så då tar jag min basyta. 4 cm gånger 2 som är höjden. Och jag får det till 8 kubikcentimeter. Ja, titta. Nu är det inte kvadrat någon mer. För nu är det kubik. Och det kan man ju kanske komma ihåg för att det här är en kub. Den har tre dimensioner och därför är det en trea här. Och hur ser formen ut då? Ja, vi tog faktiskt längden gånger bredden gånger höjden. Så vi har basytan som vi räknade ut som är ett stort B gånger höjden som är ett litet H. Vi kan skriva här att basytan är ett stort B. Mm. Och här då? Ja, här har vi beräknat vår basyta. Men så ska vi lägga till höjden som även här är 2 cm. Så vi har 8 gånger 2. Och det är 16 kubikcentimeter. Ja, för det är ju volym. Tre dimensioner, tre ska vara centimeter, vara upphöjt i, så kubikcentimeter säger man då. Mm. Och här är det samma sak. Vi har räknat ut basytan, det gjorde vi här. 2 gånger 4 är 8. Och sen multiplicerar vi den med höjden. Så vi har basytan multiplicerat med, eller gånger höjden. Och det här, ja, det är ju formen för hur man beräknar volymen av ett rätblock och en kub.